Julian, nu får du kyssa bruden. Varsågod. Men kom igen då. Va? Emma, lägg av. Aldrig i livet att jag kysser din docka. Uff. Eller någon annan heller för den delen. Du skulle berätta det för alla i skolan och så kommer alla skratta åt mig. Inte ett dugg coolt. Julian, men du sa ju att du skulle. Va? Jag har inte sagt någonting. Jag vet inte ens vad du pratar om. Du är inte klok. Nu drar jag. Jag vägrar gifta mig. Med din docka eller med någon annan. Oroa dig inte, Bibi. Han kommer att ångra sig. Och sen kommer han tillbaka. Det gör alla killar. Och fy, jag tänker aldrig någonsin gifta mig. Ew! Jag fattar inte vad alla håller på med. Uräckligt. Men Julian, hörde jag rätt? Sa du att du aldrig tänker gifta dig? Jag vet att du är väldigt ung och så, men när du blir äldre så kommer du att komma på andra tankar. Alltså, min bröllopsdag, det var den bästa dagen i mitt liv. Va? Pappa, du också? Varför är alla så himla kärlekskranka för? Herregud! Men det är sant. Älskling, kommer du ihåg våran bröllopsdag? Såklart jag gör. Och kommer du ihåg den där dansen? Kom så dansar vi nu. Får jag lov? Åh, älskling. Nej, nej, nej. Sluta. Kan ni sluta äckla er? Varför ska alla vara så romantiska idag för? Usch! Hallå? Hanna, vad gör du? Hanna, är du där? Hanna? David! Nej, du får ligga på först. Nej, du får ligga på först. Åh, du är så himla gullig. Hanna! David, nu kommer Julian. Jag måste sluta. Nej, jag älskar dig. Fast jag älskar dig ännu mer. Hihi. Alltså, herregud, hon också. Vad är det med alla idag? Det får mig att vilja kräkas. Nu vill jag definitivt aldrig, aldrig gifta mig. Mamma, jag har någonting att berätta. Att jag aldrig kommer gifta mig. Någonsin. Det finns inte en chans. Men Julian, så kan du väl inte säga. Du är så ung nu, men en dag så kommer du ändra dig. Och du kommer att vilja gifta dig med den du älskar mest i hela världen. Precis som jag gifte mig med din pappa. Va? Vänta, så man ska alltså gifta sig med det man älskar mest i hela världen? Jaha, men då vet jag precis. Hörrni, kan alla samlas i vardagsrummet? Vi måste ha möte. Vadå, vad är det som pågår? Julian, vad gör vi här? Ja, det här är jättetråkigt. Vad är det? Lystring allihopa. Jag har något väldigt, väldigt viktigt att berätta. Jag kommer nämligen att gifta mig i framtiden, har jag bestämt mig för nu. Åh ja! Vad bra, jag visste att du skulle ändra dig. Min docka kommer att bli jätteglad. Hon väntar fortfarande på sin kyss. Nej, nej, nej. Jag kommer gifta mig med det som jag älskar mest av allt i hela världen. Precis som mamma sa. Och det är pengar. Ja, jag tänker gifta mig med pengar. Ni är alla välkomna till bröllopet. Det kommer bli grymt. Va? Vad du gifter dig med pengar? Du är inte klok, Julian. Nu går jag tillbaka till mitt rum. Va? Ja, går du bara. Men då får du inte komma på bröllopet. Du är inte bjuden längre. Julian, jag tror att du missförstod mig lite. Du kan inte gifta dig med pengar. Det måste ju vara en person, inte en sak. Men mamma, du sa ju att du skulle gifta mig med det man älskar mest i hela världen. Och ja, i mitt fall så blir det pengar. Men Julian, du måste förstå. Hur ska jag förklara? Alltså, pengar är inte någonting som man kan gifta sig med. Va? Varför inte? Åh, jag orkar inte med det här längre. Nu går jag på mitt rum. Jag vill vara i fred. Här är den. Mitt livs kärlek. Mina pengar. Om vi gifter oss så kommer jag ju att få alla pengar i hela världen. Grymt! Du, Julian, vi måste nog prata lite. Jag känner att jag måste förklara dig det här för dig så att du förstår ordentligt nu. Men mamma, nej. Du kommer bara säga att jag inte kan gifta mig med pengar igen. Och det vill inte jag höra. Kom inte att sabba nu. För när jag väl gifter mig med pengarna så får ju jag alla pengar i hela världen. Fattar du? Nej, men så är det inte. Alltså, bara för att man gifter sig med någon eller med något i ditt fall så betyder inte det att man äger det. De enda pengar som tillhör dig, det är dina egna pengar som du har på ditt konto. Det är allt. Men vad menar du? Alltså om jag gifter mig med pengarna så måste ju pengarna ta mitt efternamn. Eller så kommer heta pengar i efternamn. Eller hur? Fattar du? Alltså nej, det funkar liksom inte så. Så här, för det första så kan du inte gifta dig med pengar, så glöm bort det bara.
Och om vi låtsas att du kunde gifta dig med pengar, så betyder inte det att alla pengar i hela världen blir dina. För man äger inte den som man gifter sig med. Va? Vad menar du? Eller vem har sagt det? Det är inte rättvist. Herregud. Ja, jag får väl gifta mig med en riktig person då, om jag nu absolut måste. Ja, men vad bra, Julian. Hoppas att jag får komma på bröllopet. Jag går ner och kollar på TV igen. Åh, pengar. Vår kärlek är förbjuden. Det kommer inte funka. Jag är hemskt ledsen. Jag vill verkligen inte, men det verkar som att vi måste göra slut. Julian, vad håller du på med? Ska du inte gifta dig med pengarna? Nej, Emma, det går inte. Perfekt. Då kan du komma tillbaka till Bibi. Hon väntar fortfarande på dig. Åh, nej! Jag tänker aldrig gifta mig.